Vi tyckte vi ställde oss på ett bra ställe här i natt. Det är på världens raukområde. Skitbra är det. Det är någon jävla buss här. Och där, kolla, kolla. Där inne ligger här Bertus över. Utan täcken naken. Och stod i käring precis vid bilen. Precis vid skjuta med kamera. Jo. Kolla här. Det är världens raukområde vi har parkerat vid. Turistattraktionerna. Och Herbert är den största utav dem alla. Där ligger Herbert. Herbert. Hur har du det? Det är världens turistattraktion. Ora, här har vi raukar, kör ni. Jag spelar med här nu att jag är en utav turisterna. Här har vi en utav de finaste raukarna här i Kristinehamn. Kolla här, Perssons buss. Herbert. Åh jävlar vad göjsigt det var här. Herbert. Vad fan? Var det pinsamt tyckte du? När du hörde den kom. Det här är camping. Ja. Men det är ju roligt. Så här tar jag till hänsyn till klockan 10 på förmiddagen när folk vill sova i husbilen. Ja. Så ligger jag i bilen. Ja. Ja, vi är på Gotland och testar på campinglivet som ni kanske förstår. Emilia? I'm afraid. Är du rädd? Nej, det är jag inte. Alltså himla rädd nu i skolan. Vad sa du? De säger att det är grotta är 4 kilometer lång och det är nästan som en halv mil. Jag slapp lite mer snor så jag såg ut som Blair Rex Project. Jag är inte nödvändig, du måste hålla mig i handen då, för det klockan är 4 kilometer lång. Vi är på väg åt fel håll nu. Gruppen springer ifrån oss. Ska vi ta hissen upp? Vi har precis varit inne i Lummalanda grotta. Det är grotta längst ner i havet. I grotta hittar vi en grottmänniska. Eller kanske en jätte. Kolla. Benet här på jätten. Det är bra vader. Ställ upp en gång för vi filmar vader. Vem på det? Sådana är vader kan inte du träna det till. Nej. Herbert har bara kört en vadsport. Han står på ett ben och trycker sig med det andra. Ja. Han sliter ut ett ben i taget. Tänk dig när jag tränar. Jag hoppar 96 centimeter jämfota. Ja. Det tror du inte. Nej, det kan jag inte tro. Nej, men det är sant. Och nu är det så här va. Att... vad är det jag säger nu igen? Jo! Om du är privatperson eller företag och vill åka i YouTube-racet, va, så kan du nu, finns det en ny valmöjlighet här, du kan ha egen bil. Så har du en gammal skrotbil så kan du ta med den dit. Och då kostar det bara 1999 eller något sånt där att vara med. Tryck på länken högst upp i beskrivningen så kommer du till youtuberacet.se, eller så går du bara in och skriver det. Det är ganska enkelt att komma ihåg. Och då kan du vara med där. Antingen så blir du tilldelad bil av oss i lotteriet, eller så får du ha med en egen bil. Som sagt, den får inte vara trimmad och den får inte vara görny och lite andra regler. Reglerna står där. Och du kan även köpa publikbiljett. Men det vet ni ju. Vad var det jag skulle säga? Jo, livestream. Livestreamsbiljett kan du köpa, eller vad fan heter. Du får en, du betalar 49 kronor. Och så får du en länk skickad till det. Och så kan du kolla på livestreamen. Och livestreamen kommer vara superproffs i år. Till skillnad från förra året. Den här kommer bli superduperduperduperduper bra. Vi har exempelvis en drönarjävel. Som kommer köra en sån här tävlingsdrönarsnubbe. Som kommer filma. Han kan köra i 180 km i timmen. Och filma en myra som bryter benet i 200 km i timmen. I närbild. I slow motion. Om en säger va. Så att gå in där. YouTuberacer.se. Köp livestream. Var med i racet. Publikbiljetter. Eller vad du nu vill. Så gå in där och köp det va. Nu är vi på väg hem. Vi har varit här i flera dagar. Vi skulle ha varit här i 2 eller 3 dagar. Så när vi skulle åka hem, då fanns det ingen färja. Jag åker med.
Så att vi fick vara här i 2 dagar till. Och nu ska jag åka hem och försöka hitta mig en jävla sportbil. Som jag kan ha. För jag blev inbjuden på Jukobaj! Jukobajs race. Han har ett race här. Jävligt originell. Det han har dragit hem med. Han ska ha ett bilrace med youtubers. Så att som jag ska vara med. Så jag måste ha en bil, för jag har ingen bil. Och så det blir stressigt som fan, för det var på tisdag. Och idag är det söndag. Och vill inte komma hem förrän måndag morgon. Petra ropar nyss här och undrar varför det hände någonting med bilen. Varför händer det inget sånt? Försökte köra iväg. Jag sa att jag måste starta bilen först. Jag måste starta först, vet du. Nej, det var det inte. Hade du ingen växel i? Vad fan? Det är ju vatten här nere. Tjena Herbert, berätta den här coola historien. Berätta när du var ung och skadade benen. Ja, det var när jag simmade, vet du. Ja. Vågorna var för kraftiga för mig. Där har jag varit. Där har jag varit. Där har jag varit. Där har jag varit. Där i har jag varit. Du fick tag i en jävla knarkrunge här. Träver du? Mm. Jag kollar på film också. Gör du det? Jag gör det, lyssna bara. Tjena! Jävla gummjärn. Fan min nu, jävla gummjärn. Fan de är med, fan. Vad fan har du på? Jävla gummjärn, de är med, fan. Säg inte jävla, fan. Nu är det dags att åka hem. Åka hem till Krillehörla och jaga bil så den har något att rejsa med. Ah! En moped! Ah, hej då! Ah, hej då! Hej på er! Ah, hej då! Ah, hej då! Ah, hej då! Ah, jag hörs då! Så jävla gött där skiten över nu. Usch. Nu är jag på fastlandet. Och jag ska ju åka på en go-kart-tävling eller på sig. Jag ska vara med i Jockebergs race, var ju tanken. Det var bara det att jag inte hört någonting. Och idag är det måndag. Och så ringde de nyss och sa att jag ska vara där 10:00 imorgon. Ja, det är ju 4 timmar att åka också. Och jag har ingen bil. Så då skulle jag så få åka till Öland nu och köpa en bil. Som jag har kollat på. Och jag bara känner att det funkar inte, jag får inte ihop det. Så jag kommer inte medverka där. Ja, så är det med det. Det är lite synd för att det hade varit coolt att vara med på en Jockeböj-produktion så att säga. Det är väl rätt stort på något sätt. Det måste väl ändå ses som någon slags... En sån här grej, vad heter det? Om man håller på med YouTube ett tag och så får man vara med i en sån här Jockeberg-produktion. Eller Joakim Lundell kanske jag ska säga. Men ja, tråkigt. Kanske går fler tåg. Och då är det ju så här att... vad är det så här? Jo, ni kanske undrar, för det är väldigt många som har skickat. Han har snott din idé. Han ska göra ett YouTube-race och... Jag är väl lite så här att man kan liksom inte äga alla idéer. Det man kan äga, det är ju varumärket och man har ju upphovsrätt och sådär. Så blir det allt för likt så får man väl helt enkelt skicka in en fet stämning, va? Men det får man hoppas att man inte ska behöva göra. Annars så tycker jag väl att det är kul.
att folk gör mer racinggrejer och sådär. Ja, jag vet inte. Jag är inte så bitter om det. Jag försöker vara positiv och glad. Och Jocke sa ju att han skulle pusha YouTube-racet också. Så vi får hoppas att han gör det. Nu är videon slut. Den blir så dålig. Jag är så dålig på sånt här. Jag ska börja göra. Så börja filma nu. Jag ska skicka iväg det här materialet till en redigerare. Så får vi se vad det blir utav det. Och funkar det, då får vi helt enkelt börja göra så att jag bara filmar. Och så... Så blir det filmare, va? Gå in på youtuberacet.se, boka publikbiljetter eller köp livestreams eller vad fan ni vill. Så hörs vi i nästa video. Där ska jag berätta när en annan kreatör har blåst mig. Och det är inte Joakim Lundell, även om det också hände en gång i tiden. Det var länge sedan nu och det är glömt. Mycket vatten under broarna. Det här är en ny incident nämligen. Det kommer bli ett jävla liv på YouTube. Ha det bra, hej!